Hallå där och välkomna! Idag ska vi dyka ner i något riktigt spännande. Socialpsykologins värld. Vi ska kika närmare på hur vi i alla våra möten med andra människor faktiskt är med och formar inte bara samhället, utan också vilka vi själva är. Så fundera lite på det här. Är du verkligen exakt samma person hemma vid middagsbordet med familjen som du är ute med dina vänner en lördagkväll? Eller på jobbet på ett möte? Förmodligen inte, eller hur? Vi byter ständigt roller, vi visar upp olika sidor av oss själva. Och det är precis det här föränderliga jaget som vi ska gräva i idag. Okej, så för att kunna förstå det här skiftande jaget, då behöver vi liksom ett speciellt perspektiv. Och det perspektivet, det kallas för social psykologi. Det är själva nyckeln för att låsa upp det här förhållandet mellan oss som individer och den värld vi lever i. Det finns en forskare, Johan Asplund, som har beskrivit det här så himla bra. Du vet, psykologin tittar ju på individen och sociologin den tittar på samhället som helhet. Men sociologiskologin, den fokuserar på det allra mest intressanta, själva snedsträcket emellan. Det är där, i den där ständiga dynamiska processen mellan individen och samhället som magin händer. Så hur går den här processen till då? Hur är det vi gör för att skapa mening tillsammans med andra? Nu går vi vidare och kollar på teorierna som förklarar just det. Alltså hur vi aktivt sitter och tolkar vår värld hela tiden. Det här är verkligen en grundpelare i hela socialpsykologin. Det kallas för Thomas teorem. Och vad det egentligen betyder är att om vi tillsammans bestämmer oss för att en situation är verklig, ja då blir den också verklig i sina konsekvenser. Det spelar ingen roll om det är objektivt sant. Om vi alla tror att det är tomt på toapapper i butikerna och börjar köpa, ja då blir det ju tomt på riktigt. Vår gemensamma tolkning skapar verkligheten. Idag kanske det här låter självklart, men på 1930-talet var det här en revolutionerande tanke. Då dominerade något som kallas behaviorismen, alltså idén att människan bara reagerar på yttre stimuli, nästan som en maskin. Men så kom den här nya idén. Nej! Vi är inte passiva. Vi är aktiva, tänkande och framförallt tolkande varelser som använder symboler som språk och gester för att förstå världen. Den här tabellen hjälper oss att skilja på två begrepp som är lätta att blanda ihop. Tänk dig fotboll. Symbolisk interaktionism, det är hela sporten. Reglerna, arenan, kulturen, allt. Det är den stora teorin. Symbolförmedlande interaktion däremot, det är själva matchen. Passningarna, skotten, gästerna. Det är processen, det som händer på planen som gör teorin levande. Okej, så vi tolkar världen genom symboler. Men hur påverkar det här vårt allra innersta, vårt jag? Nu ska vi titta på några av de stora tänkarna som tog de här idéerna vidare för att förklara hur vårt jag faktiskt blir till i samspelet med andra. George Herbert Mead, han menade att vi inte föds sociala, utan vi blir det. Processen börjar med de allra närmaste, de signifikanta andra som föräldrar. Sen i lekstadiet testar vi roller. Vi leker mamma, pappa, barn. Därefter kommer spelstadiet, som i fotboll. Då lär vi oss inte bara vår egen roll utan hur alla andras roller hänger ihop i ett system av regler. Och till slut har vi tagit in den generaliserade andre, alltså samhällets samlade blick på oss själva. Mi delade också upp jaget i två delar. Mi, eller mig, kan man se som den sociala delen, den som har lärt sig alla regler och förväntningar. Det är den inre rösten som säger så här borde man göra. Men sen har vi I, alltså jaget. Det är den spontana, impulsiva och kreativa kraften. Det är I som kan bryta mot reglerna och hitta på något nytt. Och det pågår en ständig dialog, en slags förhandling mellan de här två inom oss. Lyssna på det här citatet från Erving Goffman. Det är så bra. Goffman såg på hela det sociala livet som en stor teater. Vi är alla skådespelare. Våra kroppar, menade han, egentligen bara galgar som vi hänger upp olika roller på. Roller som samhället har skapat. Beroende på vilken scen vi är på och vem som är i publiken så byter vi kostym och manus. Ta en sekund och fundera på det. Helt ärligt, hur tror du att andra människor uppfattar dig just nu? Den här lilla tankeövningen tar oss rakt in på nästa viktiga idé som kommer från sociologen Charles Cooley. Cooley kallar det här för spegeljaget. Han menade att vi egentligen inte kan se oss själva direkt, utan vi ser oss själva genom hur vi tror att andra ser oss.
Det är en trestegsprocess. Först tänker vi oss hur vi framstår för någon annan. Sen föreställer vi oss vad de tycker om det. Och till sist känner vi någonting, stolthet eller kanske skam, baserat på den där inbildade bedömningen. Vi speglar oss hela tiden i andras ögon. Men, och det här är ett väldigt viktigt men, det här sociala samspelet, det har också en mörkare sida. Samma processer som formar oss kan också användas för att stämpla och stänga ute människor. Så låt oss titta på hur någon kan bli definierad som avvikande. Howard Becker sa något väldigt radikalt. Ingen handling är avvikande i sig själv. Den blir avvikande först när en grupp med makt sätter en stämpel på den och säger «det där är fel». Det handlar alltså inte om vad du gör utan om hur samhället reagerar på det. Den som kallas avvikare är helt enkelt den som stämpeln har lyckats fastna på. Goffman tog det här ett steg längre med begreppet stigmatisering. Ett stigma är inte bara en stämpel, det är som ett socialt brännmärke. Det är så kraftfullt att det kan överskugga precis allt annat en person är. Hela individen reduceras och blir bara sitt stigma. Man är inte längre en person som har begått ett brott, man är en brottsling. Och Goffman delade in de här sociala brännmärkena i 3 olika typer. Det kan vara kroppsliga saker, som en funktionsnedsättning. Det kan vara fläckar på karaktären, som att ha varit arbetslös eller ha psykisk ohälsa. Eller så kan det vara gruppstigma, att man tillhör en viss religion eller etnisk grupp som nedvärderas. I sina studier av mentalsjukhus, som man kallade totala institutioner, såg Goffman den här processen i sin allra mest extrema form. Han såg hur en människas hela identitet kunde skalas av i dörren. Man var inte längre en lärare, en pappa eller en vän. Man blev en patient. Man blev sin diagnos, sin stämpel. Och till slut börjar man se sig själv på det sättet också. Okej, så för att knyta ihop säcken. Vad är det som driver hela det här sociala spelet? Vad är motorn? Ja, enligt vissa teoretiker så ligger svaret i våra känslor och i vår mest grundläggande drift av alla, att få höra till. Thomas Scheff var väldigt kritisk mot den här västerländska bilden av den oberoende, rationella människan som klarar sig själv. Han menar att det där är en myt. I grund och botten är vi djupt sociala och känslomässiga varelser. Vår allra starkaste drivkraft är inte logik utan vår längtan efter att skapa och behålla sociala band med andra. Och hur vet vi om våra sociala band är starka eller om de är hotade? Jo, enligt Scheff är det genom våra 2 viktigaste sociala känslor, stolthet och skam. Stolthet, det är signalen på att bandet är tryggt och att vi är accepterade. Skam, det är larmsignalen som säger att bandet är hotat. De här känslorna fungerar som en slags inre kompass som hela tiden styr oss så att vi kan behålla våra viktiga relationer. Så, om vi ska ta med oss en sak från allt det här så är det att våra identiteter inte är något som vi sitter och bygger på egen hand. De skapas hela tiden i mötet med andra. Varje blick, varje ord, varje tystnad är en byggsten.